Hej och välkomna till en ny video som inte har skett på 11 år. Jag ber om ursäkt för att det har varit så fruktansvärt dåligt med videos de senaste veckorna. Men jag har jobbat och jobbat och jobbat och jobbat lite till typ. Och jag har varit skittrött. En annan sak jag vill be om ursäkt för är ljuset i den här videon. Fruktansvärd kvalitet. Men jag har ju ingen bra kamera, så att det är ju bara att gilla läget tills jag köper en kamera. Men nu till saken. Jag har varit på Ullared idag på GKs och shoppat. Så därför kommer det bli en liten haul nu. Haul, haul, haul. Vänta lite. Men jag tänkte att vi börjar på direkten med att visa upp vad jag har köpt. GKs! Jättebra. Jag kommer bara ta random nu. Ingen ordning. Jag har ingen bra ställe att sätta det på. Ja, en video det här kommer bli, men nu har jag i alla fall hämtat en stol. Som sagt, jag kommer bara välja random saker ur mina påsar och se vad jag får fram. Först har jag köpt avsminkningsservetter från Gunry. Jag köpte två stycken för de kostade bara 20 kronor. Jag ska stoppa allting. Inte så tråkigt. Sen så får jag fram ett linne. Ett vanligt svart basic-linne, fast det står... Vad står det egentligen? Light och lite depth. Ja, ni ser det. Spegelvänt då. Ett vanligt basic-linne. 70 kronor. Sen får jag fram en tvål. En grön tvål som är aloe vera och gurka. Den kostade 10 kronor. Sen får jag fram strumpor. 29,90. Sen får jag fram Ola-Connys limpa. Och vet ni, Ola-Conny var där, jag såg honom. Jag hälsade inte på honom, men jag såg honom. Jag köpte hans limpa i alla fall. Mer strumpor. Köpte bostongurka för 10 kronor. Jag älskar bostongurka. Så lägga allting bara. Sen köpte jag dekorationsstenar för 7 kronor. För jag ska göra om lite i mitt vardagsrum. Jag sa en ny soffa, då tänkte jag att, ja men, så åt. Så ha lite dekorationsstenar, och den kostar ju bara 7 spänn. Sen har jag köpt två stycken såna här djupa tallrikar. 10 kronor styck. Jag tar inte upp den andra.
Den sista i denna påsen är Uncle Ben's Sweet and Sour Sauce. Det kan vi ha till lite vad som helst, nudlar, ris, så. Det var den sista i den påsen. Till min andra påse och jag kan visa det. Ett av smycken jag köpte var det här armbandet. Det är så här plastiskt här. Det är skitbra för att annars kan jag inte få på med det. Och jag tyckte att det var supersnyggt till min klocka. Sen får jag upp kattgodis. Det är inte till mig utan det är till min kompis som har min kisse hemma. Sen får jag upp såna här folieformar. Det är skitbra att ha lunchlådan i. De kostar 10 kronor styck och kattgodiset kostar 15 kronor styck. Sen kommer vi till den här, det är en tröja, en t-shirt. En grå t-shirt basic. Kostade, ja, 70 kronor. Sen får jag upp det här. Det är gardiner till vardagsrummet här. Mamma ska sätta upp dem åt mig. I början av juni har vi bestämt. Sen får jag upp, ja det här är ju inte så roligt, men det är en, vad heter det, sån här påse man lägger sin bh i när man får tvätta. Och tar 5 kronor. Sen har jag köpt 2 kollegieblock. Allt är bra, kostar 6 kronor styck. Tror jag. Sen köpte jag en hårfärg från Miss Magic. Kostar 25 kronor. Sen köpte jag tomatpuré för 5 kronor. Nu kommer vi till den här roliga påsen. Sen köpte jag faktiskt såna här. En sån här tattoos. Jag tänkte att jag skulle ha en sån här på någonstans. Jag tycker att det är så snygga. Jag har köpt dem, kostar 25 spänn. Sen kommer vi till en roliga. Jag tror jag har två tråkiga saker. Men var det roligt. Och jag kommer bara ta random ur denna med. Det första jag får upp är lösnaglar. 100 stycken korta lösnaglar. De kostade 50 kronor. Sen fick jag upp något tråkigt. Tandborstar. Kostade 5 kronor. För 3 stycken. Sen har jag köpt så här ögonskuggsborstar. För 6 kronor styck. Så jag köpte 4 stycken från Claudia. Sen har jag köpt nagellim. Kostar det 20 kronor för 2. Hoppas att det är bra, för det vet jag inte. Sen köpte jag nagelstickers som man klistrar på naglar. Älskar att hålla på med naglar.
Sen hittade jag ett par örhängen. Jag tänkte att jag skulle ha dem som vardagsörhängen, de är enkla och snygga. Och de kostade 19,95, 20 kronor alltså. Sen har jag köpt två läppstift från Cubis. Jag vet inte alls hur kvaliteten är. Men ett nude-läppstift. Så ser det ut. Och ett rött läppstift. Det gör ju sig inte. Alltså solen ligger ju där precis bakom. Ja, det är ett rött läppstift i alla fall. Sen får jag då upp en massa nagellack. Här kommer man att det var ett till. Det var det också. Då fick jag upp ett genomskinligt. Ett rött. Ett lila glitter. Ett blått. Det ser grått ut där, men det är blått. Ett pastellgrönt. Och ett nudefärgat nagellack. Jag behövde lite nya färger nu, kände jag. Jo, sen köpte jag ett från Isadora också. Det är ett sånt där glittrigt. Man kan ha på naglarna. Den kostade faktiskt bara 20 kronor. De andra kostar 9,90 kronor styck. Sen köpte jag en ögonskuggspalett från Wet n Wild. Den heter Tunnel Vision. En grå kajalpenna från Claudia. Jag gillar faktiskt Claudia. Jag gillar deras. Den. Sen köpte jag faktiskt också från Wet n Wild en jätteglittrig ögonskugga. Kostade 19,90. Sen köpte jag en tandkräm. Den kostade typ 11 kronor. Det var allt jag köpte. Och jag höll budgeten. Faktiskt. Känns helt underbart. Ja, ska ta och redigera den här videon nu så att ni kan få något att kolla på. Ha det så bra så länge. Så hörs vi i nästa video. Hej då!